är vi i Stolpaskogen som är Täbys mest centrala skog. Och här firar vi den biologiska mångfaldsdagen som faktiskt inrättades av FN 2002. Och det gör vi genom att vi har bjudit in skolklasser hit för att berätta just om vad biologisk mångfald är. Vi har typ varit i tre olika stationer och gjort det lite, och sen har vi gjort det naturbingo medan vi har varit i stationerna. Det är Hembygdsföreningen, det är Friluftsfrämjandet och det är Naturskyddsföreningen som fortsätter att berätta för barnen allt ifrån allemansrätten till våra olika projekt vi har i kommunen. Så får barnen vara med och ställa frågor och engagera sig och förstå mer om vår vackra natur här i Täby.